It's time for doing time. Doing time, do it for a while. På ölsidan. Sysslar ni med sånt också? Vi brygger lite öl också vid sidan av att importera vin. Det är också en ganska lång historia egentligen hur jag hamnade på det. Jag var på väg att göra ett projekt och brygga öl i Belgien för att sen importera det till Sverige. Sen så gick inte det igenom och jag har ett rätt stort ölintresse själv och haft det länge. Och jag kände att det känns dumt och det vore dumt att branda någonting och låta någon annan brygga det utomlands, vilket har blivit en väldigt stor trend i ölvärlden, att man licensbrygger eller låter andra brygga och sen så brandar man det och hur som helst då. Så att och vi har ju en så pass lång och rik kultur och tradition av att brygga öl i Sverige, så att då tänkte jag att det är bättre att försöka skaka liv i den och brygga öl på riktigt i Sverige. Häftigt. Vad innehåller en sån här flaska öl? Kornmalt, humle, jäst och vatten. Kan man köpa det här då på bolaget? Det kan man inte. Vi brygger än så länge. Vi brygger 400 liter per batch. Vi är tre stycken som gör det och alla tre har lite annat att göra också, så vi hinner inte riktigt. Men vi har levererat ut de två första batcherna nu i alla fall, 1000 flaskor vardera, och de har gått ut till 15-17 olika krogar i Stockholm och även lite runt om i Sverige. Kan du nämna någon? Absolut. Tranan, Restaurang Proviant, Volt, Ekstedt, Mattias Dahlgren, 19 glas. Intensivt. Många aromer. Och också lite frukter, torkad frukt i ölen kan man känna. Kolsyrejäst i flaskan, så de har inte kolsyrejäst i själva bryggarprocessen så att säga, som man brukar, eller hur? Mm. Utan det här är jäst i flaskan. Åh, vad gott. Humligt och bäst och mycket aromer. It's time for doing time, doing time, doing for a while.